Så det är här allt har hänt. Det här är studion där du har spelat in Euphoria. Ja, och då det hände partwise här bakom. För jag testar så här och bara stå och sjunga Euphoria här inne. Ja, men alltså precis. Ja. Feel it. Texten, den är ju Euphoria. Yeah, forever till the end of time. Forever till the end of time. Euphoria, forever till the Jesus end Christ. Of time. Oh, Jesus Christ. For now and it's only you and I. We're going up. Satt den eller? Ja, den satt som en smäck. Jag känner lite press jag efter Euphoria-singeln. Att liksom kunna skapa någonting som är ännu bättre än Euphoria. Liksom, eller som är på riktigt. Så att ibland så blir man lite så här, jag hoppas inte att jag inte gör mina fans besvikna. Liksom. Men du, nu jobbar du med en ny platta här. Visst är det så att vi ska få höra ett smakprov från den? Ja, ett väldigt litet smakprov. Jag brukar oftast inte spela upp någonting. Första smakprovet från Loreens nya platta. Man kände liksom så här rökmaskinsdoften, stroben, och så blev man sugen på att beställa en stor snark. Nej, men det här, har varit fel. Helt fel. Okay. Stor stark. Ja, förlåt. Men den var jättebra. Du, när kommer den? Den här låten? Ja. Om några veckor. Vad ska du göra nu då? Kicka ut dig. Nu drar jag. Hej då! Ja, känns lite kul alltså.